Ja, hej och välkomna till det här föredraget som vi har valt att kalla för CX upplevelser i vardagen. Mitt namn är John Beyer och jag jobbar som UX director på Kruna, och tillsammans med mig på scen idag har vi Rebecca Rintala von Knorring, och jag jobbar som HR director, eller tillförordnad. Grattis. Tack. Vi ska prata om upplevelser i vardagen. Det interna perspektivet på CX. Vi hade kollegor här tidigare idag på den här scenen som pratade om det externa perspektivet. Vi tar samma resa, försöker titta på andra perspektiv i den bara, ur det interna. Vi kommer också ge exempel hur vi jobbar och hur man kan jobba utifrån liksom, metodiker. Precis, och CX då, bara för att försöka reda lite den här alfabetssoppan som ofta uppstår, så brukar vi definiera CX som den samlade upplevelsen genom kundresans alla steg. Och kundresan är en metod som vi kommer att prata mer om inom kort. UX är också ett närbesläktat begrepp. Det är kanske lite snävare, som kanske är mer en interaktion i en lång kundresa då. Så där kommer vi använda din user experience. Och eftersom vi ska försöka vända på perspektivet, så kommer vi högst troligen att blanda begreppen kund, medarbetare, kandidat och sådär högt och lågt. Så det får ni ha lite överkänna med. Hoppas ni hänger med ändå. Och det är därför vi har Rebecca med på scenen då. Ja. Varför står HR på en scen om CX? Kanske inte givet för alla. För mig är det som jobbar man som HR, så borde man verkligen älska CX. Inom CX inom HR så finns det nämligen så många resor som en medarbetare eller en blivande medarbetare gör internt på ert företag. Det finns liksom en hel del utmaningar inom de här, och HR blir liksom en ganska stor knutpunkt för många av dem. Så därför står jag på scen. Jag tänker att vi ska inte gå igenom alla, såklart. Det hinner vi inte. Jag tänker att vi fokar på en av dem. Som jag tror att alla ni här inne har någon gång varit med om. Den upplevelsen och den resan som kund. Eller i det här fallet då kandidat. Rekrytering. Här sker det ju en hel del spännande saker. Och jag tänker att vi pratar lite mer ur den nya generationen. För här har vi liksom en hel del utmaningar som arbetsgivare, skulle jag säga. Men först då, vilka är den nya generationen? Vi vet en hel del om dem. Vi har liksom forskat en massa på att ta reda på vilka är de här nya generationen egentligen. Vi har pratat så länge om dem som är snart inte ny längre. De är här redan. Man kan kalla dem generation Z, man kan kalla dem millennials, vad ni vill. Det vi vet är, i alla fall, de är födda, jag håller på att dra upp en telefon här, men med internet i fickan, det vet vi. Och det gör ju en hel del saker med vad de förväntar sig när de väl kommer ut på en arbetsmarknad. Det vi också vet är att de har en attityd som är ganska kaxig, och de har verkligen så här, what's in it for me? Väldigt liksom så. Och de har en liksom förväntan av att de ska få någon typ av buy-in på företaget eller jobbet. Ett jobb är inte längre ett jobb. De vill ha någonting mer. Det här gör ju liksom att förväntan på oss som arbetsgivare ökar ju ganska mycket med den här nya generationen. Vi behöver ju någonstans möta förväntningarna utifrån kanske digitala lösningar vi har på arbetsplatsen. Till exempel resan och upplevelsen i dem. Flexibilitet på olika sätt. Framförallt kanske ur den här what's in it for me. Individanpassad utveckling kan man prata om. De förväntas också bli inkluderade i och involverade i företaget och beslutsprocesser. På ett helt annat sätt. Ett företag som jobbar en del med de här sakerna och som framförallt har lyckats sätta ord på ganska många av de här förväntningarna. Det är SurveyMonkey, som ni kanske känner igen. Det är ett enkätföretag. Här pratar de ju väldigt mycket om just de här understrykna orden som jag gjorde lite snyggt. Growth, belonging, impact, valued, respected, have a voice, and to be a part of. Det här är ganska fint, tycker jag. Och väldigt mycket CX. Men om vi nu vet liksom allt det här om den nya generationen, vi läser forskningsrön, vi vet att de snart kommer, eller kanske redan här. De är här, många av oss.
Så tänker jag så här, om man tittar då ur interna perspektivet, hur ser vi egentligen ut? Liksom? Vad har vi lyckats göra internt i vår egna organisation för att möta upp där? Jag glömmer bort att vi har den här. Jag skulle vilja lite grann påstå att det har blivit ombytta roller. Det är medarbetarens marknad, generation Z eller generellt sett. Jag skulle säga att med generation Z så kommer en trend att det har liksom ändå blivit ombytta roller. Medarbetarens marknad. Och det här gör liksom att CX inte längre blir, ur det interna perspektivet, någonting nice to have, någonting add-on, utan det blir liksom ett need to have. Det är liksom i kärnan av väldigt mycket. Rekrytering skulle vi prata om. Ett utsväng i den nya generationen. Landar vi i rekrytering. Rekrytering är ju så här ett område som står väldigt mycket på tå för att möta den nya generationen. Det är så här låga trösklar när man pratar kundresa. Det är ju supersmooth, båda de här liksom, upplevelserna. Men för mig som HR så börjar ju liksom resan ur det interna perspektivet mer när vi träffas. Det här är ju första valet jag gör. Vart syns jag, vart hörs jag? Men sen börjar det på riktigt. Och det är det mötet man har chansen. Det är här och nu när man träffar en kandidat från den nya generationen att liksom verkligen göra en impact. En annan grej som händer just nu inom rekrytering, det finns ganska många tjänster där ute eller plattformar där man som anonym kandidat kan lägga upp sina krav och förväntningar och önskemål om förmåner. En Tesla och 80 000. Ja, men en Tesla 80 000, why not? Lägg upp det för att se hur många matchningar du får. Och sen så blir man liksom kontaktad av arbetsgivarna istället som försöker matcha då de här förmånerna och försöker få en bit av den här personen som vill ha en Tesla. Det här gör liksom rekrytering mycket mer transparent. Det gör det utifrån medarbetarfokus. Och jag som arbetsgivare måste ganska tydligt i hela min resa visa hur väl möter jag upp det här nu då. Jag vet ju vad du vill ha. Det är ju det här du bottnar i liksom. Varför ska man, generation Z eller generation X eller God knows, vilken generation man tillhör, nöja sig med en medioker upplevelse på arbetsplatsen när man inte gör det i sitt privata liv? Så John, när vi vet liksom problemet, utmaningarna vi står inför, rekrytering och även interna processer, vad gör vi åt det då? Precis. Jag tänkte prata om några saker som ni faktiskt kan göra redan imorgon då, utifrån min profession som UX-are. Och det är egentligen ingenting nytt. Det här är ju liksom verktyg, metoder och processer som vi använder när vi tar fram produkter och lösningar för våra kunder och våra kunders kunder. Så att det är samma verktygslåda man kan jobba med. Och varför skulle det vara någon skillnad om vi tittar på externa kunder eller då i det här fallet interna kunder, medarbetare? Jag som person är fortfarande John när jag är på jobbet och även när jag inte är på jobbet. Så jag har fortfarande samma krav och förväntningar på tjänster. Så vad är det vi ska göra då? Jo, vi ska ta reda på vad de vill ha och varför de skulle välja vår produkt framför en liknande produkt på marknaden. Det är ju egentligen inte svårare än så. Men hur man väljer idag då? Hur man väljer produkt eller hur man gör det? Ursäkta, välja arbetsgivare. Gör man det logiskt eller går man på känslan? Jag skulle vilja hävda att man går mycket på en känsla man får. Och ibland kan det vara svårt att sätta fingret på vad det är som gör att någonting känns bättre än något annat. Vi är inte alltid så logiska som man tror. Så kort sagt så går vi på den här upplevelsen som man får i olika möten med produkter eller organisationer. Och upplevelsen är ju subjektiv såklart. Det är ju olika vad du upplever eller vad jag upplever. Men det man kan säga är att kravet på upplevelserna, de ökar hela tiden, konstant, för alla. Men för att knyta tillbaka till Rebecka sa det här med ombytta roller. I det här fallet får ni se mig som en arbetstagare, då, en intern kund. För jag investerar ju inte pengar, men jag investerar min tid och kunskap hos min arbetsgivare. Och jag förväntar mig en bra upplevelse tillbaka här. Trots att jag inte är generation Z, tror jag inte. Osäker. Ja. Mellanlandet. Och som Rebecka varit inne på, det innebär ju att vi eller företagen och organisationerna behöver ta oss högre upp på den här behovstrappan då. Och ni som var lyssnade på mina kollegor Fredrik och Monica tidigare
känner igen den här modellen som är ett Customer Experience Index från Forrester som mäter hur väl produkt eller en organisation möter mina behov, hur lätt det är eller hur njutbart det är då. Man vill komma så högt upp som möjligt på den här trappan då. Som man ser det från det interna perspektivet, att en arbetsgivare för mig bara skulle täcka mina mest basala behov, det är lite förlegat tankesätt tror jag. Basala behov skulle kunna vara att jag får min lön i tid och att den är skälig utifrån det jobbet jag lägger ner. Vad som är easy, vad som är lätt för mig då, men det kanske är hur väl passar min arbetsgivares krav in på min livssituation. Har jag möjlighet att jobba flex eller kan jag jobba hemifrån ibland för jag ska hämta och lämna på förskola och simskola och tandläkare och sådär. Det kan ju vara, men hur lätt är det för mig att jobba där jag jobbar då? Och det där finns nog på plats hos ganska många tror jag. Men det som man behöver jobba med är ju det översta. Vad är det som gör det njutbart då? Vad är det som får mig att gå till jobbet med ett leende en regnig måndag i februari? För det är det man ska jobba på. Men innan jag går in på vad det kan vara då, så är det viktigt att grunden finns på plats. För att bara jobba med toppen utan att de grundliga behoven finns på plats, men då tror jag att det faller ganska platt. Så vad är enjoyable då? Det är ju det här. Det här är lösningen. Det är off the work 2 gånger i månaden och fruktkorg på måndagar. Nej, kanske inte. Men jag ser inte att det är dåligt på något sätt. Min arbetsgivare gör det också. Och det är ju supernice. Men jag tror ändå att vi behöver kanske kolla lite djupare på de faktiskt reella behoven då. Vad de faktiskt vill ha. Vad som faktiskt påverkar. Och där som tur är så finns det ju faktiskt många bra metoder för att ta reda på det här. Ni kanske känner igen det här om ni var och lyssnade på Fredrik återigen. Vad de känner, medarbetarna, vad de tycker, vad de gör. En personlig favorit är Customer Journey eller kundresa. Det är en metod som jag tillämpar i nästan alla projekt som jag jobbar med. Och jag tänkte kort bara förklara vad den går ut på för er som inte har sett den tidigare. Kundresan är en metod som beskriver en kund eller medarbetare i det här fallet då, resa genom en process. Genom alla steg. Man tittar på vad de gör, vad de känner, vad de tycker, vad som påverkar dem. Viktigt att tänka på är att den tittar även på hela resan i form av att det finns kanaler där som vi som arbetsgivare inte kan påverka, till exempel. En stängd Facebookgrupp eller Glassdoor eller något annat. Det är också en del av kundresan då. Så det finns ju såklart kanaler som vi absolut i högsta grad kan påverka. Ett personligt möte är en sån kanal, vår egen webbplats är en sån kanal. Så kundresan tittar på de här genom hela loopen. Och det viktiga här är ju att man sätter på sig kundhatten. Att man ser ur kundens perspektiv och inte från inifrån och ut, då, som man brukar säga, organisationens perspektiv. Den kan visualiseras, kundresan, på många olika sätt. Eller läggas upp på olika sätt. Här är ett schematiskt sätt som jag brukar använda. Så man tänker på fallet med rekrytering då. Någonstans uppstår ett behov. Det kan ju vara så att jag svimmar av scen här snart och behöver söka mig ett nytt jobb. Eller ja, jag kanske ska flytta till Skåne och byta jobb. Ett behov uppstår av någon anledning i alla fall. Då. Och då får jag överväga, okay, vad ska jag göra nu då? Ska jag flytta till Norrland och dra en filter av mig? Eller ska jag fortsätta i samma bransch? Eller ska jag överväga mina beslut helt enkelt då? Och sen börjar man ju leta. Och det gör man ju på massvis av ställen. Personliga nätverk, gamla kursare från högskolan eller LinkedIn eller alla de här rekryteringsplattformarna som finns som Rebecka var inne på. Det finns ju massvis med ställen här då. Men någonstans får jag börja tratta ner där och utvärdera, ställa förslag mot varandra. Man kanske har någon kontakt med någon HR-person, man kanske har slängt iväg ett mejl någonstans, chattat med någon. Ja, man har lite interaktion här och var då. Till slut landar man förmodligen i någon slags ömsesidigt beslut då, hos en ny arbetsgivare. Och sen tar det ett tag och så förhoppningsvis så börjar man jobba då. Och där börjar en annan typ av upplevelse då. Och då tittar man på den här kundresan. Och det som är viktigt ur CX-perspektivet, så att CX var den samlade upplevelsen genom kundresans alla steg, är att i alla de olika stegen så finns det ju interaktioner som kan påverka totalen så att säga. Så, mitt förslag till er är att göra en intern kundresa. Helt enkelt bara göra det. Det behöver inte vara så tidskrävande som man tror. Och jag tror att ni skulle bli förvånade över hur mycket insikter man faktiskt kan få på så, med så lite effort så att säga.
Och det finns två sätt kan man säga att göra en kundresa på. Det ena är att man gör det hypotesdrivet, alltså ni själva sätter er in i kundens situation och mappar ut en kundresa så som ni tror att det ser ut. Och det är viktigt att säga att så som ni tror att det ser ut är poängen och inte så som att ni vill att det ska se ut då. Och det andra, kanske mer akademiskt korrekta sättet, är att man faktiskt gör intervjuer, observationer med målgrupper, med faktiska personer då, och gör det på det sättet. Bägge två funkar. Förslaget eller tipset då är att om man gör den hypotesbaserade varianten, så se till att stämma av de här insikterna som ni får då, med en eller några ur målgruppen, så att det inte bara blir hittepå. Och som vanligt när vi jobbar i projekt, då gör vi kvalitativa studier i form av kundresor, kanske intervjuer, men även kvantitativa studier. Så kombinerar de här två datamängderna. Det kan ju vara kostsamt eller tidskrävande att göra väldigt många kundresor till exempel då, för väldigt många olika kundgrupper. Så kombinera med det. Det kan vara medarbetarundersökningar eller data man kan köpa eller trendrapporter etc. Och här är ett exempel på data. Det var ett företag som tittat på 4000 tech-talanger där de fick ranka vilken förmån de ansåg var högst värderat då, hos en arbetsgivare. Det var utvecklingsmöjligheter som toppade listan på 15,2%. Och utvecklingsmöjligheter kommer Rebecka prata om alldeles inom kort. Mm. Nu kommer vi in lite grann på tips och tricks som vi har gjort. Får ni kika och förhoppningsvis bli inspirerade till att göra samma. Två exempel tänker jag att jag går lite djupare in på. Ett talanghanteringsverktyg för att möta då de här utvecklingsmöjligheterna som vi såg var högst rankat. Och en rekryteringsprocess helt enkelt. Vi har byggt ett eget talanghanteringsverktyg. Där vi liksom vill då ta tillvara på våra drivkrafter hos våra medarbetare och också utvecklingsmöjligheter de ser hos sig själva. Det här är ett verktyg som ger oss en samlad bild av all vår kompetens på vårt bolag. Du själv bestämmer och drag and drop in vilka expertiskompetenser du har. Våra core values finns representerade där, general and personal skills. Du sätter hur bra är du på en viss sak och hur mycket vill du utvecklas inom den saken. Varje steg finns också ganska detaljerat beskrivet. Så. Verktyget är också sökbart. Behöver vi ett projekt bemanna utifrån vissa kompetenser så kan man liksom filtrera och söka i verktyget och få fram de personer som kan det inom bolaget. I vårt fall finns det också då personer på vår nordiska nivå, vår koncernnivå, som vi kan få fram i verktyget om det behövs. Det fina med det här verktyget och varför det är en klockren CX-upplevelse för våra medarbetare, det är både att det är transparent. Alla kan se allas kompetenser och nivåer, vilket också gör att det är ganska självsanerande. Är jag junior så sätter jag mig inte på seniornivå, för jag ser att det finns seniorer på bolaget som har liksom den nivån. Där uppe ska inte jag vara. Det är sökbart, vilket gör att vi bemannar utifrån det. Vi är de flesta perfekta projekten, gör vi det. Där du också då får den här personliga individutvecklingen som var så viktig som vi pratade om. Vi försöker liksom som företag möta upp hur du vill utvecklas, helt enkelt som person. Precis, för det kan ju vara så att jag vill utvecklas inom någonting som kanske inte alltid ligger i mitt kärnområde i UX. Då. Kanske vill bli bättre på frontendutveckling av någon anledning. Och då skulle jag kunna få vara med ett projekt och lära mig mer om det. Precis. Rekryteringsprocessen gäller ju att ha koll på lite grann. Vilka är de där ute? Vilka är det vi möter? Varför söker de? Varifrån söker de? Söker de ens? Så det vi gjorde var att vi gjorde en kundresa, helt enkelt. För att få reda på de här touchpointsen som vi ville veta lite mer om. Där gjorde vi kvalitativa intervjuer med personer som var inne i vår rekryteringsprocess. Kanske hade fått ett nej till och med, faktiskt. Eller fått ett ja. Men också de ute på marknaden som bara liksom sökte jobb. Hur beter de sig? Vad gör de? Vad förväntar de sig av de här olika touchpointsen? Utifrån det så skruvade vi ju såklart på det vi fick fram. Så nu ser våran process ut typ så här, lite snabbt. Vi såg liksom att vi behövde fokusera våra möten mycket, mycket mer.
Det går inte att överlappa varandra och säga samma sak på 3 möten. Det funkar inte. Kandidaterna bara, va? Nej. Så första mötet, möter man alltid bolaget som sådant? What's in it for me? Vad står vi som bolag för? Vad är attityden? Hur tar man tillvara på åsikter? Hur är kulturen? Vad är viktigt? Vad premieras? Som andra möte så träffar man då alltid kompetensen man ska jobba inom. För att mäta sin kompetens mot, så här, är jag den som tar lead? Eller tar jag lead på er? Är ni bättre än vad jag är? Den liksom mätstocken vill man gärna ha. Och som sista möte så träffar man då vardagen. Teamet eller liksom organisationen eller avdelningen eller enheten man ska jobba i. Chefen är jätteviktig, medarbetarna, vad ska jag göra i min vardag? Hur ser tiderna ut? Liksom allt det här praktiska. Först där kommer det. Vi satsade också på jättemycket överlämning mellan de här mötena. För det såg vi också vara så här sjukt viktigt att få liksom en samlad upplevelse som känns tajt, personlig och professionell. Det var det vi satsade på. Och det har vi lyckats med nu när vi har kört uppföljning. Det upplevs precis så. Om man inte vill göra liksom stora så här rekryteringsförändringar och processer och skruva hit och dit eller göra ett eget verktyg, så kan man göra olika saker på riktigt lågt hängande frukter. Det viktigaste i allt det här man gör, det är att vara på riktigt. Att vara sann, pratade Fredrik och Monica om. Att inte bli en Uber, kan inte ens uttala det. Där man liksom försöker sminka någonting som inte riktigt finns där, på riktigt. Det lever ändå sitt liv, liksom, det där på riktigt. Det tar ändå vägar och hittar sig fram. Det här är ett medarbetarstyr, hashtag, som har liksom inte initierat av oss som företag, utan bara har blivit uppstått. Så liksom alla bara hashtaggar in allting där. Så det är högt och lågt, och det är sant, och det är på riktigt, och det är inte liksom styrt från något. Det hittar ändå fram. En annan grej som vi också tänker är på riktigt, och som också är en lågt hängande frukt, som också har att göra med vårt interna talanghanteringsverktyg, det är feedback. Superviktigt också för inte bara tror jag, den nya generationen, utan även generation X är liksom uppfödda med feedback. Att liksom hålla samtalet igång, nyfikenheten på medarbetaren igång. Jag har en röst, det jag säger, lyssnas på, vi skruvar utifrån det vi får veta. Att våga testa olika saker och misslyckas. Så bra. Man får en röst som medarbetare när feedbacken funkar. En annan feedbackkälla är också att ta exit-samtal när medarbetaren slutar. Ta reda på det där sista. Vad är det som gjorde att du liksom slutade? Och få liksom också den där fina upplevelsens liksom lilla twist. Att så här, kanske du finns med i ett alumninätverk eller kanske du blir en kund en vacker dag och då tänker du bra om oss som bolag. Så. Det är ju en evigt pågående loop. Men bara nu då för att vi har lite bättre koll, så vi som bolag, kanske ni, så betyder ju inte det att vi är färdiga. Vi har ju fått syn på liksom jättemycket saker som vi redan idag gör bra, som vi kan göra ännu bättre. Vi har fått syn på massa svagheter som vi verkligen behöver jobba med för att möta upp förväntningar från nya generationen, våra egna medarbetare och kanske andra så här kunder. Och så. Vi har gjort en omorganisation alldeles nyss, ni som har googlat vet det säkert. Där vi också så här, glömde liksom CX-perspektivet på riktigt i det. Vilket vi nu får liksom jobba vidare med. Så det gäller ju liksom hela tiden att så här, ta på sig de här glasögonen och typ aldrig ta av sig dem. Utan ha dem på er, titta ordentligt på olika processer, titta ordentligt när ni verkligen gör stora förändringar eller små. Och varför ni gör det utifrån vilka liksom, input har ni att gå på. Det är ett tänk man ska ha i allt, tycker jag. Bra. Får du summera? Precis. Alltid ha en takeaway-slide också. Här är våra takeaways till er idag. Att försöka ha fokus även på den interna kundupplevelsen. Folk som mår bra, presterar bra, alla mår bättre. Gör någonting. Kundresan är en metod som ni får se på idag, men gör någonting. Och testa. Börja i liten skala. Och sen när ni väl har hittat kanske förbättringspotential och förbättringsåtgärder, men välj ut en sak. Och gör den bra istället. Försöka springa på alla bollar samtidigt. Och som Rebecka precis var inne på. Det är en kontinuerlig process. Bara för att man har gjort en sak så man är inte färdig. Utan får hela tiden jobba med det här. Likt vi jobbar med saker som vi släpper till externa kunder.
Tack så mycket för oss.